När det kommer till att definiera vad medborgarforskning är egentligen, så finns det ju två olika ord i begreppet medborgarforskning. Medborgare och forskning. I den här videon så tänkte jag ta upp tre perspektiv på hur man kan definiera forskning. Och sedan lite längre fram så kommer vi att ta upp hur man kan definiera medborgare, men det är delvis en annan fråga som kommer från andra traditioner. De här tre sätten som vi kan definiera forskning på är följande. Första sättet, det är att tänka sig att forskning definieras utifrån att det följer ett antal metodregler. Forskningen är alltså ett visst tillvägagångssätt som skiljer sig från andra tillvägagångssätt att nå kunskap. En sådan sak som ofta är en metodregel är att kunskapen baseras på observationer. Detta är en grundläggande premiss inom det som kallas för positivism och i viss mån induktivism. Två stycken namn på inriktningar som båda två betonar att för att vi ska kunna kalla det för forskning och vetenskap så måste det vara baserat på observationer utav fenomenen i världen. Vi går ut i naturen och observerar och samlar in dessa på ett systematiskt sätt. Vi gör stora antal observationer och så vidare. Ett annat sätt att definiera forskning som metod, det är att säga att forskning, den prövar hypoteser. Den här metodregeln formulerades av en vetenskapsfilosof som heter Karl Popper. I grund och botten så menas detta att forskningen börjar sitt utforskande av världen i att skapa påståenden om världen. Jorden är platt, jorden är rund och så vidare. Och de här hypoteserna är så att säga gissningar om hur världen är beskaffad. Och sedan så försöker man med alla metoder och alla tillvägagångssätt som man har tillgängligt att försöka motbevisa det som man har påstått. Och om man försöker motbevisa någonting men ändå inte lyckas motbevisa det, så kommer det så att säga kunna hållas för som en tillfällig sanning inom vetenskaperna. Så hypotesprövning är, jag har ett påstående, till exempel allt gräs är grönt, och nästa steg är då att försöka motbevisa att allt gräs är grönt, och då letar jag givetvis efter gräs som inte är grönt. Och om jag lyckas motbevisa min hypotes, mitt påstående, så har jag falsifierat denna hypotes. Och det är någonting som driver kunskapen framåt. Ytterligare en sak inom metod här är att all forskning så att säga granskas utav kollegor. Det som vi ofta kallar för peer review. Och med detta menas att forskningens resultat och tillvägagångssättet måste vara tydligt redovisat. Det måste vara detaljerat och det måste vara möjligt att replikera det experiment eller den observation man har gjort. Detta är ett sätt att definiera forskning i medborgarforskning. Och detta är ofta ett sätt som används framförallt inom naturvetenskaperna. Ett annat sätt att definiera vad är forskning, det är att betrakta forskning som en uppsättning normer. Alltså det som man ibland kallar för ett etos. Och med detta menas att för att det ska vara forskning så måste man dela ett antal normer och grundläggande värderingar
när man förhåller sig till kunskap för att det ska kunna vara vetenskap. Ett sånt, en sån norm som är väldigt stark inom vetenskaperna är normen om kommunalism. Det vill säga att vetenskapens resultat och den kunskap som vi så att säga skapar inom forskningen, den är för alla. Den är, ska kunna komma vem som helst till godo. Det är en kunskap som inte ska kosta någonting, inte ska ha vissa barriärer eller som bara ska tillfalla en viss grupp i samhället. Det är en öppen system. Till skillnad då från till exempel patent- och företagshemligheter som ju är just hemliga till sin natur. Motsatsen till hemlig är offentlig eller kommunal. En annan sådan norm eller ett annat sådant etos är etoset om universalism. Det vill säga, oavsett vem det är som samlar in kunskapen så är kunskapen lika värd. Det vill säga, kunskapen beror inte på din hudfärg eller din religion eller om du är man eller kvinna eller så vidare. Dina kunskapsanspråk bedöms utefter vad du säger, vad du tänker, inte vem du är. Så kunskapen är universell, den gäller för alla människor på ett lika sätt. Alla som vill beforska världen ska kunna göra det och de ska bara bedömas utifrån vad de säger, tänker och vilka resultat som de visar upp. En tredje sådan norm som är väldigt stark och som också är väldigt stark för att definiera vad forskning är att den är opartisk. Det vill säga, den kunskap som jag skapar, den kunskap som jag sprider ska inte ha en bakomliggande agenda eller ska uppfylla ett specifikt politiskt mål eller en speciell religiös världsbild eller någonting sånt här. Mitt sökande efter kunskap ska inte vara ha ett annat mål, en annan så att säga intresse än kunskapen som sådan. Den ska vara opartisk, den ska vara objektiv säger vi ibland. Och det fjärde blir det i det här fallet är det som kallas för organiserad skepticism. Och med detta menas, i likhet med i de här metodreglerna här borta, att all kunskap ska vara granskad utav kollegor, så menas det här ungefär samma sak, fast snarare att som forskare och forskarsamhället ska organisera sig så att man är skeptisk i förhållande till varandras forskningsresultat. Så om person 1 kommer fram till något så har person 2, det vill säga forskarkollegan, en plikt att granska, vända och vrida på det här resultatet och komma med motargument, komma med motbevis och så vidare. Och detta stärker då sakta men säkert den vetenskapliga kunskapen och gör det till forskning. Så då har vi två sätt att definiera och tänka vad som är vetenskap och vad som är forskning i medborgarforskning som metod, som etos. Och det tredje sättet som jag ska ta upp idag, och då måste jag sudda ut vad som står längst upp här, det är att betrakta forskning ur ett konstruktivistiskt perspektiv. Och med konstruktivism så menas att vetenskapen är så att säga någonting som görs i praktiken. Forskning kommer inte ur ingenstans utan det måste så att säga konstrueras och byggas. Både materiellt och socialt så måste det byggas laboratorier, det måste byggas system med tidskrifter och det måste byggas institutioner i samhället, till exempel universitet och högskolor och forskningsinstitut som bär upp
den vetenskapliga kunskapen och gör forskning möjlig. Så den första aspekten utav forskningen är att den byggs upp utav praktiker. En annan sak som forskningen gör och det som kännetecknar forskning är att den så att säga hela tiden gör anspråk på att vara en legitim kunskapsform. Det vill säga, tittar vi historiskt och tittar vi socialt på forskningen och vad det är som har sett forskningens gränser, så ser vi att de här gränserna alltid är under förhandling och ofta står i ett konfliktfyllt förhållande till varandra. Det som för 100 år sedan betraktades som vetenskap betraktas idag som pseudovetenskap eller icke-vetenskap. Två stycken vetenskapliga områden kan komma fram till olika slutsatser och kan argumentera att det här perspektivet är fel, det här perspektivet är rätt och så vidare. Så det pågår hela tiden konflikter inom vetenskapen, kontroverser inom vetenskaperna som så att säga är kamper om vad som är den legitima forskningen. Och vi ser ofta detta hur vissa forskare säger att det där är inte god forskning, det där är inte ens forskning överhuvudtaget och så vidare. En annan sak som så att säga observeras när det kommer till forskning är att den är samproducerad. Det vill säga, forskningen genererar inte sig själv som ett isolerat fenomen, utan forskningen är beroende av att existera i ett samhälle. Ett samhälle som ger stöd finansiellt och materiellt, som ger stöd i form av legitimitet och är någonting som ges resurser och en viss status i kraft av att det får en plats i ett mera övergripande samhälle. I de västerländska demokratierna så har vetenskapen en speciell status som kunskapsproducent, medan i andra samhällen så, och även historiskt, så har vetenskapen haft andra förhållningssätt till ekonomi, till staten, till allmänhetens förtroende och så vidare. Så vetenskapen finns inte som en isolerad, och forskningens praktik är inte isolerad från resten av samhället. Den är en del och en samkonstituerare utav samhället. Så här har vi tre olika perspektiv. Från att vetenskapen är en speciell metod till att det är en uppsättning normer, ett etos, och att vetenskap är någonting som konstrueras genom praktiker som förhandlas sig fram till att vara mer eller mindre legitima och betraktas som vetenskap. Och allting detta kan man ta med sig i när man försöker förstå vad medborgarforskning är. För medborgarforskningen kan vi också se som att en viss vetenskaplig metod används av icke-forskare, vanliga medborgare. Vi kan se att en viss uppsättning normer och förhållningsregler finns hos icke-forskare också. Inte bara hos sådana som är anställda på universiteten och så vidare, utan bland vanliga medborgare som försöker nå kunskap kan användas av de här normsystemet. Och vi kan se hur medborgarforskningen i någon mening är en uppsättning praktiker. Den kan vara legitim eller betraktas som icke-legitim i vissa situationer. Och den befinner sig alltid i ett samhälle. Den är producerad tillsammans med det omgivande samhället. Så de här tre perspektiven kan man ta med sig när man försöker förstå det övergripande begreppet medborgarforskning, med betoning på det senare, forskningsbegreppet.